här och välkomna ska ni vara till en blåsig video. Härligt, eller hur? Jag vet, det blåser lite. I know. Vi får fixa det. Jag ska in här i skogen. Vad satan. Vad som är... Aj, barr överallt. Fy helkott och varmt är det. Helt sjukt. Jag tänkte vi kan gå in i skogen, why not? Jag vill prata med er då. Det är något egentligen rätt viktigt som jag ska behöva prata med dem. Här är en fin steg, vi går här. Vädret den senaste veckan, har inte den varit on point eller vad har den varit liksom? Och är helt jävla gudomlig. Jag tänkte sätta mig här kanske. Här nere kanske. Okej, hörni, så här ligger det till. Jag spelar inte längre. Om jag spelar någonting så är det för att kanske kompisarna tjatar på att jag ska spela, så spelar jag lite mer om, men jag spelar inte så mycket längre. Alltså ärligt talat, jag spelar inte. Väldigt tråkigt alltså. Det är därför jag vill prata med er, eftersom ni märker på kanalen är väldigt död just nu. Det kommer en video varje vecka typ. Det är skittråkigt. Det är jättetråkigt. Och jag vill inte sluta med YouTube. Det vill jag inte. Wow. Det här är liksom min grej. Jag älskar att hålla på med det här och så vidare. Men jag vet inte. Kanalen håller också på att dö ut. Har jag märkt. Den har det. Ni vet hur jag menar. Visningarna. Får ungefär 200 visningar. Knappt. Och hörni, det här är också på grund av att jag inte har lika kul när jag spelar in mina videos. Det är därför jag också tappar mycket visningar, eftersom jag bara laddar upp massor med random. Och så här är det. Jag funderar på att börja vlogga. Rätt mycket. Bara för att jag älskar att vlogga. Fett kul, fett gött, fett nice. Men då kommer det komma mycket mindre videos, eftersom jag vloggar när jag gör någonting. Jag gör inte så mycket, jag måste börja göra mer. som jag sa i någon video, att jag börjar gymma väldigt mycket. Jag gymmar 3-4 gånger i veckan nu. Börjar mera. Fett skönt, jag kanske kan göra någon sån vlogg. En dag på gym eller något sånt. Väldigt awkward när det är så mycket folk där, men det löser sig. Jag vill inte sluta spela helt. Alltså det här spelet, jag tror att det är bara en period. Eller så är det så att jag bara slutar spela nu, jag vet inte. Alltså, jag har aldrig varit så här omotiverad till att spela. Aldrig. Det var ett jäkla bra tag sedan. Egentligen så är det liksom bara vissa spel som brukar vara så här period, men nu är inget spel är roligt nu. Det är ett spel jag längtar efter, det är det här Battlefield som jag berättade i somras om. Förra sommaren. Jag berättade om det då, det här Battlefield som de håller på att göra om nu. Det är väl det, men annars så spelar jag inte så mycket. Jag har tänkt att göra så här, hörni. Jag kommer börja med min Q&A-serie igen. Jag tog en paus med den. Ni har märkt att den har kommit upp sen i februari. Men det var meningen, för jag märkte att den inte alls fick lika mycket gillningar, kommentarer och allt. Så jag tog en paus. Och sen tänkte jag bara, men jag börjar i sommar igen. Och hej, om inte det här är sommar så vet jag inte vad det är. Just nu så är det kanske, 25-26 grader i solen. Och min 30. Jätteskönt. Och det är maj. Säkert kommer det bli så här bakslag när liksom det börjar regna och sånt här skit. Men jag hoppas verkligen att det blir så här i sommar. Herregud. Liksom båtarna börjar åka här i viken och det är jättehärligt. Jag kommer börja vlogga mer, känner jag. För jag vet att ni tycker om mina vloggar. Ni har kommenterat om att ni vill se vloggar. Och så har jag tänkt så här då. Att spelvideos kommer lite nu och då i veckorna. Jag tänker inte ge er något schema liksom. Två vloggar i veckan och en spelvideo i veckan. Nej, jag säger inget sånt. Jag säger vad som kommer vara här på kanalen. Vlogga lite mer. Fotbollsvideos kommer att komma. I sommar kommer det komma fotboll. Jag vet inte, jag kanske kommer köra mer fotboll på kanalen. FIFA kommer också komma. Och Rocket League och såna här spel kommer komma. Minecraft, jag gör inga, alltså jag spelar inga det mer, hörni. Jag ber jättemycket om ursäkt, men jag har ingen motivation av att spela Minecraft. Ingen lust. Jag tycker inte om det spelet längre. Jag har ingen... Det är inte roligt. Inte roligt längre. Och jag vet att ni älskar Skywars, men jag kan inte göra något åt att jag inte tycker om det mer. Det blir så tråkigt att se på liksom. Ian också tappar lusten med Minecraft. Vi kan säkert spela det, men det är inte lika kul. Och då vill inte vi spela in det åt er, för vi vill göra det när vi tycker det är kul. För då blir videosarna som bäst här. Och jag vet att ni verkligen älskar det. Men vi märkte också på förra videon som jag laddade upp att ni har blivit inaktiva. Men det är ju, jag får skylla mig själv eftersom jag har varit inaktiv jättemycket. Utan att berätta att
att jag liksom har haft någon motivation att spela in och sånt. Och det har jag inte haft heller. Men det är därför jag gör spelvideos, så jag har inte haft motivation att spela. Men såna här vloggar skulle jag lätt kunna göra, för det är fett kul. Och hörni, det är slut på skolan nu. Vi har lite uppsatser och sånt, men det är inte så jobbigt ändå. Det är inte så mycket kvar, alltså vi har 4 veckor kvar. Vi har kanske 4 prov kvar. Fett nice, alltså det är så skönt. Vad ska jag säga? Vad tycker ni? Jag vill höra med er, hörni. Jag har suttit och kollat på min kanal. Jag har suttit och kollat på min kanal hela helgen och tittat tillbaks i somras i hösten 2014 när jag gjorde kanalen. Jag vet inte, vad tycker ni? Kolla, där. Där satt jag. Japp, där satt jag. Okay. Men ja, jag vill bara veta vad ni tycker, hörni. Så det här tycker jag, att jag har ingen lust att spela. Då är det bättre att vlogga eftersom jag har mer lust att vlogga. Jag hoppas att ni håller med mig. Vloggarna kanske inte blir så långa, men jag vloggar när jag har något att göra. När jag gör någonting kan jag vlogga. Så ja, jag hoppas att ni liksom förstår mig. Hoppas att ni... Ja, nu blåser jag lite, men... Ja. Jag hoppas bara att ni liksom förstår att jag inte kan spela in spelvideos till er när jag inte själv har lust att spela, för då blir det inte lika bra. Så ge mig förslag, vad ska jag göra? Ska jag börja vlogga lite nu och då? Det kommer ju komma mindre videos, men jag ska försöka 2 videos i veckan. Det är någonting i alla fall, och det ser jag som något positivt. 2 eller 3 videos i veckan, jag vill inga lova något nu, men det är det jag vill försöka sikta på i alla fall. 2 videos i veckan, antingen typ vlogg eller någon spelvideo ni har lust kanske. IRL fotbollvideos kommer att komma, för jag vet att ni älskar det. Det älskar ni, ingen tvekan om saken. Och jag älskar att spela in och spela fotboll. Och det kommer att komma under sommaren. Det är definitivt. Vi fick över 90 likes på förra, det är helt sjukt. Tack. Ni är underbara. I alla fall hörni, vad tycker ni? Jag vill att ni ska kommentera. Och om ni stöttar mig i det här, om ni är aktiva subs, så kan ni jättegärna gilla videon. Det motiverar en youtuber så mycket om ni gillar videon. Jag vill inte vara någon like-whore nu, men det är verkligen så. Man ser verkligen bara, ni tyckte om det här. Så skönt, jag satt i typ 4 timmar och redigerade. Ni gillar, fett härligt. Då blir man motiverad och då vill man spela in direkt igen. Om man liksom får jättelite likes, så det, och lite visningar av för den delen, då man är inga lika motiverad då. Så är det. Jag vill i alla fall försöka fixa kanalen, få upp visningarna. Jag vet att ni kommer att komma. Ni har säkert mycket i skolan och sånt. Bortresta kanske, vad vet jag. Men så är det. Vad tycker ni? Jag vill höra vad ni tycker. Jag kommer göra en uppföljningsvlogg på den här vloggen. Nu ska jag visa er en grej som farsan håller på med här nere. Vi håller på att göra värsta fina stranden här. Här har det varit massor med vass förut och allt sånt. Och nu, alltså oh my god, det är så, I fucking, alltså. Jag lovar, de här barren, jag kommer typ bränna upp dem. Ni ska få se här, oh my god, säger jag. Det blåser nu, men det får det göra. Ni ska, alltså det är så fint, han gör det så jävla bra. Titta här. Så förut har det typ varit så här högt vass, som de här träden här. Som de här kvistarna, eller vad fanken. Så mycket har det varit här. Men kolla, nu är typ gräs, det är lite så här. Stammarna är typ kvar av de här vassarna. Eller rötterna heter stammarna. Men kolla, han håller på att ta allt det här jorden. Kasta på de här små vattenpölarna här. Så att det inte liksom börjar växa. Och så har han tagit bort rötterna. Och sen när det är bara gräs här, så kan man göra en liten sandplan. Och där kan man ha volleybollplan. Alltså fatta. Fatta vad nice det skulle vara. Det skulle vara, alltså wow. Det förtjänar en like för farsan alltså. Han håller på med det där varje kväll nu. Men i alla fall hörni, det här var typ vloggen. Jag hoppas att ni tyckte om den. Jag vill veta, vad tycker ni? Vad tycker ni? Det kommer jag döpa titeln till. Vad tycker ni? Låter det här bra? Kommer förslag på vad jag ska göra också? Så ja, men i alla fall, tack för att ni har kollat. Ni är bäst. Wow, jag som ska göra det här episkt och så fastnar. Så tack för att ni kollade. Hoppas ni tyckte om videon. Vi hörs i nästa video. När den här videon får 300 visningar så kör vi en ny video, okej? Okay? Så gör jag. 300 visningar, för då har rätt många kollat på den. Och ja,
desto fler som kollar desto bättre helt enkelt. Så ja, vi hörs när jag har fått 300 visningar. Nej, skoj. Men jag vet inte när jag gör nästa video, vi får se. Nu i helgen så kommer jag i alla fall spela in en fotbollsvideo. Tror jag. Högst troligen. Ja, högst troligen. Men ja, hörni. Hoppas ni tyckte om den. Kom ihåg, kommentera om vad ni tycker. Ge också lite förslag på vad jag ska kunna göra. Och så hörs vi i nästa video. Ha det bäst och ha en fortsatt trevlig dag, hörni. Hej då!